Vet du vad? Det ger faktiskt bäst avkastning utanför börsen. Ja, det kan ju tyckas lite konstigt, för vi pratar ju annars om att börsen ger en bra avkastning. Men i det här avsnittet så ska vi kolla på om det nu faktiskt inte är så att det ger bättre avkastning när börsen är stängd. Vi tar och hoppar rakt in i det. Och Vad jag menar då med att börsen är stängd? Jo, i grafen här bakom så har jag kikat på börsen i sin helhet senaste ungefär åtta åren. Det är den gröna linjen. Där känner vi igen. Det är helt enkelt Stockholmsbörsen. Den gula linjen, det är om du nu köper börsen på stängningen dagen innan och sen säljer vid öppningen dagen efter. Du helt enkelt bara äger börsen under natten. Och den blåa linjen är motsatsen. Säg att du köper börsen på öppningen och sen stänger vid 17.30 när börsen stänger. Du äger bara under själva öppettiderna. Och det som är lite fascinerande här är ju att den gula linjen har ju gått betydligt mycket bättre sedan 2010. spelar egentligen ingen större roll vilket datum du börjar räkna ifrån. Utan den genomsnittliga avkastningen per varje handelsdag har varit högre från stängning föregående dag till och med då öppningen den befintliga dagen. Och det är ju kanske lite kontraintuitivt. Intu Vad är det som gör att börsen stiger mer under stängning? Ja, jag vet faktiskt inte. Det kan ju vara så att det kommer in positiva nyheter under kvällen, natten och helgen. Eller i allmänhet bara att om det nu är under börstiden så kanske den överreagerar i någon riktning och sen då korrigerar ut sig över natten. Jag kan helt enkelt inte förklara varför det ger bättre avkastning under stängningen. Men så har det helt enkelt varit. Det här vi kollar på nu är OMX SPI. Så det är alltså hela Stockholmsbörsens breda index. Tar vi och kikar på OMXS30 så är det faktiskt inte lika uppenbart. Om vi bara kollar de 30 mest handlade Gröna linjen, det är OMXS30-kurvan. Gula linjen, ja, det är ju då från stängning föregående dag till och med öppningen. Har fortfarande gett bättre än att äga under själva handelsdagen. Men det har inte varit lika, lika stora rörelser över natten. Utan det har varit lite lättare om vi bara kollar på det smalare indexet OMXS30. Hur ska man då använda det här i praktiken? Nej, du kan ju inte köpa börsen vid varje stängning och sen sälja det vid varje öppning. Det blir ju väldigt många transaktioner om du ska göra det här varje dag. Men det är ändå lite kul att ha med sig och framförallt känna till att det som sker över natten påverkar ju den avkastningen vi får i det långa loppet, uppenbarligen. Och den påverkar mer faktiskt än själva öppettiderna. Så att Stängningen, bara för att börsen är stängd efter 17.30 så betyder det ju inte att det händer saker när det sen då öppnar upp nästkommande dag. Hoppas du har gett dig någon liten tankeställare åtminstone. I praktiken, nej men då kommer man inte kunna köpa och sälja det här varje dag. Men det är ändå bra att ha med sig att det som sker under natten påverkar ju faktiskt avkastningen i det långa loppet. Men sen så vet vi ju att börsen i sin helhet Både under dagen och med stängningen inräknat har ju gett en väldigt fin avkastning på lång sikt. Jag tackar för mig. Vi ses framöver.